några av de skriftlärde som hörde vad Jesus sade, och de ville ställa en fälla med hjälp av vad han sade, och de sade: om du förbjuder uppoffringar av får och oxar och fåglar, till vilket syfte det byggdes av Solomon, detta Guds tempel, detta tempel återställs 46 år sedan. Och Jesus svarade: det står skrivet i profeterna: mitt hus ska vara ett bönehus för alla folk, för lov och för tacksägelse. Men du gjorde den till ett blodbad, och syndare mördades på ett brutalt sätt till djur i Guds tempel, och det är skrivet: från soluppgång till solnedgång, mitt namn kommer att vara stor bland hedningarna, och rökelse som erbjuds i mitt namn tillsammans med en ren erbjudande. Men du har förvandlat Guds tempel en plats för förödelse med sina blodsoffer, och använda den välluktande rökelsen att dölja lukten av blod. Jag har kommit för att uppfylla lagen, och inte att avskaffa den. Du vet inte vad som skrivs: lydnad är bättre än offer, och lyssna till Guds vilja, det är bättre än det feta av backar. Jag, Herren, är trött på dina brännoffer, och erbjudanden som gör i mitt namn är värdelösa. Jag accepterar inte, eftersom hans händer är fulla av blod. Och Jesus sade: jag vill fira denna påskmåltiden med mina lärjungar, snart timmen av lidande, att fast ställa åminnelse av mitt offer för service och för inlösen av alla män. Till se, det kommer den tid då människosonen ska bliva överlämnad i syndares händer. Och en av de 12 frågade han: jag kommer till Herre, och han svarade: en som jag ger upp, det är han som ska förråda mig. Och Judas Iskariot, han sade: se upp på ordet där osurat bröd, vin blandat, olja och örter, men var är lammet som Moses bjudit eder? Judas hade köpt lamm, men Jesus hade förbjudit honom slakta, och jomför utsagt av den heliga ande: se Guds lamm, den gode herden som ger sitt liv för fåren. Judas blev överraskad vid detta ord, eftersom han visste att han skulle förråda honom. Men Judas frågade en gång: mästare, inte det är skrivet i lagen att judar måste slakta ett lamm för att fira påsk inom portaler? Och Jesus svarade: när jag lyfte upp på korset, det kommer verkligen att slaktas lamm, men sen lärjunget som är på väg att förråda mig, bättre hade han aldrig blivit född. Judas Iskariot hade gått till huset i Kefas och sade: Jesus firar påskmåltiden i staden med osurat bröd istället för lamm. Jag hade köpt lamm, men Jesus han förbjöd mig att döda lammet. Se, den man som jag köpte den är vittne. Kajafas rev sönder sina kläder och sade: sannerligen, detta är inte påsk enligt lagen av Moses. Han har begått ett brott som förtjänar döden, eftersom det är en allvarlig överträdelse av lagen. Varför behöver vi fler vittnen, Judas? Innan du kom hit 2 rånare gick in i templet, Jesu efterföljare, och de har stulit en lagbok. Och detta är ett resultat av hans lärdomar. Vi måste säga till de människor som följer honom, eftersom de är rädda kraften i lagen: denna berättelse kommer att fortsätta.